Jag kommer ihåg att jag gick på Högbergsgatan för tre och ett halvt år sedan. Så möter jag Mikael Gordon Solfors och han säger vi måste ses. Jag gick och nära en dröm om att få göra en produktion med Danny Saucedo. Jag ser dig på Hamburger Börs. Du ska ta över från liksom de som kör nu, den gamla generationen. Och du ska liksom bli limmet över till en ny grej. Och jag bara, vad fan snackar du om? Jag ska inte alls in på Hamburger Börs. Det är fett öknigt. Det är gammalt och ingrott. Och jag bara, nej, glöm det. Så jag säger till Danny, lita på mig. Jag har en vision som kommer att förflytta gränser för vad svensk popkonst är. Han sådde ändå ett frö. 3 år senare så träffade jag Micke och vi började bygga upp showen som skulle bli min absolut största utmaning hittills. Vi fick till en sån otroligt bra kreativ team som gjorde en sån fantastisk föreställning. Många olika moment, mycket projektioner. Men det var väldigt spännande, mycket utmaningar med nytt tänk liksom. Jag ville göra en jävligt ball show som skulle slå allt annat. Så jag tar kontakt med Benke Rydman. Benke är ett jävla geni och han är en doer. Innan vi hade börjat jobba så tänkte jag nog att det här är en chans för mig också att få göra någonting som går ut över det vanliga. För det här är en person som både kan och vill. Låt mig få förvandla det här rummet till något helt annat och göra någonting som aldrig har setts. Dels på Hamburger Börs men också aldrig gjorts i kanske Sverige. Där tände jag till utmaningen. Wow. Jag ville göra någonting som är väldigt avancerat, tekniskt, visuellt, starkt. Jag kommer ihåg första mötet med Benke. Han bara, jag har tänkt, du ska ha en vägg på scenen. Jag bara, en vägg? Okej. Hur menar du då? Och inte bara en vägg, utan ett monster. Som vägde 1400 kilo. En roterande stor jävla vägg. Kolla bara på hur det här är monterat. Det är liksom bara för det här ändamålet. Med på ena sidan lampor och på andra sidan trappsteg. Det kan man göra hur mycket som helst med. Och jag bara, men Benke, du är ju sjuk i huvudet. Du ska sjunga, kolla på publiken och så ska jag gå på en vägg. Hur tänker du? Han bara, men du har ju inte provat. Så vi provar och han provar och det är bara trial and error tills vi kommer fram till att det faktiskt funkar. Det blir någonting starkt, det blir någonting helgjutet, det blir någonting som folk kan associera med den här showen. Och det blir så jävla coolt. Både Danny och jag har ju dansen otroligt varmt i hjärtat. Och det är så himla kul tycker jag att Danny tyckte från början att dans var en viktig del av showen. Hur är Danny som dansare? Han är grymt svängig. Han bara har det. Det där som man inte kan lära sig. Och han är liksom ett med sina dansare också. De är liksom som en person, de här 4 dansarna och Danny. Jag hatar att säga dansarna, men jag älskar dem. Jag älskar mina boys. Jävlar, nu är det jobba med Danny på. Lär du? Ja. Den var fantastisk. Utan grabbarna skulle föreställningen falla. Liksom. Det finns inte. De lyfter upp mig på ett sånt otroligt fint sätt. Danny är stjärnan på scenen, men han har 4 stjärnor till med sig. Hamburger Börs, det är drinkar, det är mat, det är show. Man går dit en kväll för att bara koppla bort ifrån sitt jobb och tänka på något annat. Så tänkte jag, men om jag försöker implementera det som jag tycker att jag har insett och det som intresserar mig, så kanske det blir en undertext av något annat, ett djup i föreställningen. Och det som jag ville förmedla var egentligen närvaro och hitta sitt nu.
Jag växte upp med min mamma som är väldigt troende. Vi gick i kyrkan varje söndag. Vi gick i söndagsskola, det var katolskt. Varje söndag. Varje söndag! Jag är jätteglad att jag kommer ifrån kyrkan och att jag har tron i ryggen. Då kyrkan blev våran trygghet. Det blev som en klippa att luta sig mot. Någonting som faktiskt är väldigt fint. Tills att jag blev tonåring och började ifrågasätta allting. Och inte minst kyrkan och tänkte att det här kanske bara inte är min grej. Att det finns någonting här som inte riktigt stämmer. Det lirar inte med mig och det är väldigt mycket måsten och väldigt mycket du får inte. Och kände att den här guden som ska älska oss alla, han verkar inte vilja ha kul. För mig är liksom några hörnstenar hos Danny är på något sätt humor och sökande. På äldre dagar så inser jag att den här sökandet i mig, tron och det vetenskapliga, det är exakt samma sak. Det finns en matematisk kod som kallas för Fibonacci-talserien. Och det är enligt det här mönstret som nästan allting i naturen är uppbyggt efter. Jag är jättetroende, kalla det spirituell eller vad fan du vill. Men jag vet min relation med det övre, den matematiska universumet som har skapat oss. Det. Och jag ville få in det i föreställningen där jag pratar om Gud fast på ett vetenskapligt sätt. När jag ser de här siffrorna och de här formerna, då känner jag vördnad. För mig så är det här Guds fingeravtryck. För mig så är det här perfektion. Du går förbi nästan varje dag. Jag sitter här, du möter mig med blicken. Jag sträcker en hand, men det verkar inte gå fram. Ingen vill veta hur jag hamnade här. Snälla säg, hur kan du inte se mig? Varför kan du inte se mig? Men det fanns en tid som nu är förbi, då jag var precis som du. Den värld vi lever i saknar empati. Dags att vända vinden nu. Är du med? Så säg, så som vi heter det. Så på jorden var det inte så vi sa. Sanningen svider, du sviker ifrån. Finns det någon kärlek kvar? Jag tror vi vet, jag tror vi kan. Vi måste lyfta upp varandra till himmelen, till himmelen, till himmelen. Är du med? Så på jorden. Hörrni, jag vet att vi lever helt olika liv ifrån varandra, men vi är ändå räkningar. Vi har diskmaskiner som ska tömmas och vi har tvätten. Och så gör vi nästan vad som helst för att fylla upp det här tomrummet av kärlek som vi kanske aldrig fick eller har gett oss själva än. Men det går att stanna upp. Det går att bara vara här. Och nu. Min framtid som jag ser nu, den är inte lika utstakad som när jag var yngre. Jag har förverkligat mig själv så många gånger och jag är så trygg i mitt liv. Så att det jag drömmer om nu, det är egentligen familj. Jag ser fram emot att bli farsa. Verkligen. Det är det nya äventyret som jag ser fram emot. Jag lever i ett förhållande med världens bästa tjej för mig. Världens grymmaste tjej. Nej, men ni fattar inte. Ni har ingen koll hur grym hon är alltså. När vi träffades första gången så var hon 16 och det var som... Det bara kokade. Det var som en energi, som två magneter som bara drogs mot varandra. Jag är så himla ovan att prata om det här. Men det var något speciellt med honom redan första gången jag träffade honom. Han har en väldig förmåga att se en. Han såg inte bara mig där och då så som jag såg ut, utan det var som att han
Han förstod någonting i mig. Alltså jag hade fallit för Molly även om jag var blind. Han var verkligen fin. Tog sig tid och ville lära känna mig och brydde sig på riktigt. Och han har alltid uppmuntrat mig att liksom vilja växa och våga ta plats. Och jag har alltid känt verkligen 100% att han vill lyfta mig och jag vill lyfta honom. Världens bästa team. Hennes skratt är liksom läkande för mig. Hennes leende, hennes värme, hennes humor. Molly är helt otrolig. Vi älskar varandra. Är du med? Lever oss, solen går upp. Lyser som guld för kärlekens skull. Solen går upp, solen slås för. Lyser på oss för kärlekens skull. Och solen går upp, solen slås för. Jag har tid nu att se mig omkring i världen och kanske få en större uppfattning om vem jag är, var jag befinner mig på det här långa snöret av liv. När jag sätter på tvn, då talar den om för mig att min värld är trasig. Men jag vägrar tro på det. Nu när jag ändå har ett strålkastarljus på mig så kanske jag kan bidra. Jag vill bara få folk att egentligen må bättre. Om det är via bra låtar eller bra show eller att de kanske lyssnar på vad jag säger. De får välja något utav det. Men jag vill bara påverka åt ett bättre håll. Vi alla hör ihop och vi påverkar varandra jämt och ständigt och kanske mycket mer än vad vi vill. Jag tror att om vi alla skulle ta 5 minuter innan vi går och lägger oss, och 5 minuter precis när vi har vaknat och fråga oss vem är jag och hur vill jag påverka dem runt omkring mig idag, så tror jag att den här platsen som vi alla delar skulle vara lite skönare och en smula sexigare för oss allihopa. Sen tycker jag att livet är en lång, underbar dans och ni har suttit på era rumpor alldeles för länge. Ställ er upp för nu kör vi! Vad är där om 10 år, om du får gissa? Ja, jag är ju inte riktigt rätt person att sia om det eftersom jag trodde att han skulle bli kortvarig för 10 år sedan. Hur långt kan han gå? Han har ju nog passerat bäst före-datum för Flickidolen. Jag tror att han blir en sån här folkkär, bred artist som både har bra låtar och som kan göra underhållande shower. Vem kan komma undan en sån levande människa som uttrycker sig så? Ingen kommer undan. Men brorsan, ingen klipper vårat. Är du med? Vi går från maskan och rätt in i Och jag tror att han har massor med idéer som kommer förvåna många. Han har alla förutsättningar att stanna kvar i våra medvetanden, vare sig vi vill det eller inte. Alltså så jävla bra. Vill vi ha något mer? Behöver vi något mer? Jag hoppas vi får dras med honom jäkligt länge. Du var ju helt strålande. Du åker på en puss. Han kommer bli den mest kompletta showartisten vi någonsin har haft, tror jag. Visst är vi båda förkära i samma gärning och triangeldramat det var igång. Trots att jag vet hon diggar dig lite mer så var vi bröder, det var blåsnivå. Du vet hon säger broder tjockare än vatten ska oss i handen när vi lovar varann. Att aldrig sviker rullar sida vid sida kan aldrig glömma har det är i min hand. Oh, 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 oh. De säger vi är inte bra för varann. Yeah, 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 yeah. Men brorsan, ingen klipper våra band. Vi går på naskar och rätt in i elden. Vi två kommer alltid vara så. Om man kan skit och säger så du dör för mig. Som jag dör för dig, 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 för dig. Jag skulle dö för dig, för allt igen för dig. Du skulle dö för mig. Som
alltid vara så. Om man är skit i sig, det skulle dö för mig. Vi går från askan och rätt in i eld. Vi går från askan och ljus.